Hej och välkomna till NTD Nyheter. Jag heter Dan Alfjorden. Här är våra rubriker. USAs folkhälsomyndighet CDC gav falsk information om övervakning av vaccin. Covid-19-vaccin gav råttungar missbildningar på revbenen. USA säger att Kinas växande kärnvapenarsenal är ett hot. Taiwan lovar motattack om Kina invaderar. Advokat beskriver Kinas dolda transplantationshandel. USAs nationella folkhälsomyndighet, CDC, erkänner att de gav falsk information gällande deras analyser av vaccindata. Detta skedde flera gånger, men myndigheten säger att det inte var med avsikt. USAs nationella folkhälsomyndighet, CDC, har ett team som analyserar rapporter som lämnats in för rapportering av biverkningar från vaccin, även kallat VAERS. Teamet skulle studera hjärtmuskelinflammation efter vaccination som kunde vara relaterat till vaccinerna. I juli lämnade Epoch Times in en begäran via lagen om informationsfrihet till CDC för att få tillgång till alla rapporter från detta team. CDC sa då att det inte fanns några från tiden innan oktober 2021 och att ett samband mellan hjärtmuskelinflammation och mRNA-covid-19-vacciner inte var känt vid den tidpunkten. Detta påstående var falskt. Redan flera månader innan oktober 2021 hade CDC erkänt att det fanns ett samband mellan hjärtmuskelinflammation och covid-19-vacciner. En talesperson sa då att teamen började analysera hjärtmuskelinflammation i maj 2021. Hon tillade att inga CDC-anställda avsiktligt gav falsk information. CDC har fortfarande inte släppt rapporten. Sedan finns frågan om datautvinning. CDC sa i januari 2021 att man skulle utföra en särskild typ av datautvinning från VAERS-rapporter som kallas Proportional Reporting Ratio, eller PRR. Men när en ideell organisation frågar efter resultaten säger CDC att man inte har gjort några PRRs. När man bad om ett förtydligande berättade chefen för VAERS för Epoch Times att de började utföra PRRs i februari 2021. CDC säger nu att både det ursprungliga svaret och chefens förtydligande var falskt. Nu säger de att de började utföra PRRs mer än ett år senare, i mars i år, och att de slutade i slutet av juli. CDC har inte heller släppt dessa rapporter. Taleskvinnan sa att de misstolkade frågan tidigare. En skrämmande rapport om säkerhet gällande mRNA-vaccin. Spårdokument visar att några av deras laboratorieråttor som fick Modernas covid-19-vaccin födde ungar med deformerade revben. Judicial Watch fick tillgång till Modernas dokument om deras covid-19-vaccinförsök på djur via lagen om informationsfrihet, även kallat offentlighetsprincipen. Testresultaten visade att Modernas mRNA-injektioner orsakade statistiskt signifikanta missbildningar på skelettet hos laboratorieråttornas avkomma. I dokumenten stod det: vågiga revben förekom hos 6 foster och 4 kullar med en prevalens hos foster på 4,03% och en prevalens i kullen på 18,2%. Revbensknölar förekom hos 5 av dessa 6 foster. Vågiga revben är revben som inte är korrekt formade. Med andra ord hade 6 av 149 råttungar vågiga revben och 5 av dessa hade även revbensknölar. I den här studien studerades endast honråttor, medan hanråttor inte behandlades med Modernas vaccin. Dokumenten har ännu inte offentliggjorts, men har analyserats av en före detta läkemedelschef och granskats av Epoch Times. Moderna var skyldigt att lämna in vissa av dokumenten till FDA under processen för godkännande av vaccinet. Trots laboratorieresultaten utfärdade Livsmedels- och läkemedelsmyndigheten FDA i januari ett uttalande om Modernas vaccin där det stod: inga vaccinrelaterade fostermissbildningar eller variationer och inga negativa effekter på den postnatala utvecklingen observerades i studien. Läkaren James Thorpe, expert på moder- och fostermedicin, berättade för Epoch Times: detta var en extremt allvarlig varningssignal i reproduktionstoxikologiska studier som aldrig togs fram i dagsljuset för att skydda våra globala medborgare. USAs nationella folkhälsomyndighet CDC, Pfizer, Moderna och det medicinska industrikomplexets medicinska flaggskeppstidskrifter ljög för den amerikanska allmänheten och bör hållas ansvariga. USAs nationella folkhälsomyndighet, CDC, har släppt en ny rapport
som säger att polioviruset har cirkulerat i USA i flera månader. Detta sker efter att landets första poliofall på 10 år upptäcktes förra månaden hos en ung vuxen. USAs nationella folkhälsomyndighet, CDC, publicerade i veckan en rapport där de säger att de hittat polio i New Yorks avloppsvatten så tidigt som i april. Rapporten kommer efter att en ung vuxen person i New York fått en vaccinhärledd poliostam och på grund av det blivit förlamad. Vaccinhärledd polio kommer från det orala vaccin vilket man i USA slutade använda för över 20 år sedan. New Yorks hälsokommissionär uppmanar ovaccinerade barn och vuxna att vaccinera sig. Han sa till CDC att viruset återigen dyker upp på grund av antivaccinrörelserna. Men enligt den medicinska advokaten Robert F. Kennedy Jr. är det för tidigt att vaccinera alla. But 70 to 80% of the polio in the world today is vaccine strain polio, which means it did not come from wild polio, it came from the vaccine ultimately. So I think we really need to take another look at the polio vaccine and really look at all of the data before you start mass vaccinating. Incidentally, kids are already getting the polio vaccine. Enligt immunized.org krävs mellan 3 och 4 poliovaccinationer för grundskolebarn i varje delstat. Kennedy påpekar att polio skulle ha utrotats 1979. Likväl får barn fortfarande vaccinet. Enligt CDC fick patienten i New York kontakt med polio från någon som fått det från det orala vaccinet utomlands i ett av de länder som fortfarande använder dem. Some of the vaccines that if you get it, it ends up in the sewage. That's how it spreads. That's why they have polio outbreaks in India, in Pakistan, Afghanistan, the Congo, because people are taking the vaccine and then it goes out and it gets in the sewage and it mutates. Kennedy föreslår att oberoende forskare tar en ny titt på poliovaccinet och omvärderar det data de har för att se om det är lämpligt att vaccinera alla mot polio i dagsläget. En amiral i amerikanska flottan varnar för hotet från Kinas kärnvapenarsenal. Det är den enda nationen som aktivt bygger upp kärnvapen och som är pionjärer på en ny typ av kärnkraftsreaktor. USAs befälhavare i Indo-Pacifiska regionen varnar för att Peking strävar efter den största militära uppbyggnaden i historien sedan andra världskriget. Han tillägger att Kinas kärnvapenarsenal utgör ett hot mot Indo-Pacifiska regionen. Befälhavaren amiral John Aquilino säger: "Den enda nation som ökar sin kärnvapenarsenal just nu är Folkrepubliken Kina." Han sa att Kina hade 300 kärnvapensilos på ingång medan presskonferensen pågick. Pentagon uppskattade förra året att Peking skulle kunna ha upp till 700 kärnvapenstridsspetsar år 2027. Vi fortsätter med frågan om kärnkraftsteknik. Kina har 54 kärnkraftsreaktorer. Ytterligare 23 är under uppbyggnad. Det innebär att landet kommer på andra plats när det gäller flest kärnkraftsreaktorer i världen. De ligger efter USA som har hela 93 kärnkraftsreaktorer i drift. Men världens kärnkraftslista kan komma att förändras i takt med att oron för energi ökar. Många länder överväger nu om de ska återuppliva sina kärnkraftverk. Kina verkar dock gå ett steg längre. Den kinesiska kommunistregimen har i åratal haft som mål att utveckla en avancerad kärnkraftsteknik. I nordvästra Kina har forskare lyckats bygga en smältsaltreaktor och de är redo att starta den. Istället för att använda uran drivs den av torium, ett annat radioaktivt ämne. Reaktorn kommer att vara den första i sitt slag. Om Kina lyckas med att använda torium i reaktorer för kommersiellt bruk kan Peking kanske få fullständiga immateriella rättigheter för detta. Trots att den är unik är tekniken bakom den inte ny. Det amerikanska Oak Ridge National Laboratory använde en liknande prototyp på 1960-talet, men konventionella vattenkylda reaktorer togs istället i bruk. En officiell krigsvarning från Taiwan, då Peking började göra militära aktiviteter runt ön till en ny norm, svarade Taiwan med ett varningsskott och ett löfte om att vidta kraftfulla motåtgärder för att försvara sig. We will use naval and air forces and coastal firepower to dispel PLA, People's Liberation Army, aircraft and ships that enter our territorial seas and airspace. Taiwans försvarsdepartement utfärdade varningen den 31 augusti. 中共的无人机它进入我的空域时,
When Chinese unmanned drones enter our airspace, besides closely monitoring their activities, we will also elevate air defense missile alerts to track the unmanned aerial vehicle. But if they are not dispelled, and if we determine that there is a danger posed to us, we will exercise the right of self-defense in accordance with operational orders and counterattack. En dag tidigare avfyrade Taiwan för första gången ett varningsskott mot en kinesisk drönare. Den hade cirkulerat runt en obebodd ö. Den åtgärden följer Taiwans president Tsai Ing-wens order att vidta kraftfulla motåtgärder mot kinesiska provokationer. Taiwan har vid upprepade tillfällen klagat på kinesiska drönare som flyger nära de små ögrupperna som Taiwan kontrollerar. De ligger nära Kinas kust och senast flög de vid Kinmenöarna. Ända sedan USAs talman i representanthuset Nancy Pelosi besökte Taiwan tidigare denna månad har Kina hållit militärövningar runt ön. And the POA will try to make a new rule of navigation in Taiwan's Strait if the new military normal status has been successfully established. And the POA then will gradually change the international waterway of Taiwan's Strait from high sea for navigation freedom to inland sea of China. And after the new military normal status has been consolidated, the POA will reject the passage of foreign naval ship through Taiwan's Strait unless under its permission. Folkets befrielsearmé är det formella namnet på Kinas militär. Peking hävdar att Taiwan är en del av det kinesiska fastlandets territorium. Det demokratiskt styrda Taiwan avvisar detta anspråk. Taiwans nuvarande regering styrde tidigare Kina, men flydde till Taiwan efter att ha förlorat ett inbördeskrig. Det kinesiska kommunistpartiet har dock lovat att inta ön med våld om det behövs. USA har inga formella diplomatiska förbindelser med Taiwan, men Washington är enligt lag skyldigt att förse ön med vapen för att de ska kunna försvara sig i händelse av en attack. Under de senaste två decennierna har det kinesiska kommunistpartiet haft kontroll över dödandet av samvetsfångar för deras organ. Den främsta offren är utövare av den andliga metoden Falun Gong och Kinas uiguriska befolkning. Vissa har kallat dessa storskaliga transplantationsövergrepp för ett folkmord. I en intervju av NTD och Epoch Times ger en av de främsta experterna inom detta område, David Meitas, oss en uppdatering om sitt arbete. I Kina har kirurger blivit bödlar. Två nyligen genomförda studier ger nya bevis för det kinesiska kommunistpartiets illegala organhandel. I studierna identifierades kinesiska medicinska dokument som visade att läkare tagit organ från människor för transplantation utan att först ha genomfört ett test för att fastställa hjärndöd, vilket är ett internationellt standardförfarande. Den internationella människorättsadvokaten David Meitas har skrivit och forskat om tvångstransplantationer och organskörd i Kina sedan 2006. Two studies. First of all, they provide another evidentiary trail which confirms what we already found, that people are being killed through organ extraction and not because the organs aren't being extracted because they're brain dead. Den senaste studien visar att en betydande andel av de organ som används för transplantationer i Kina fortfarande erhölls illegalt utanför det officiella registreringssystemet även efter 2015. Det var det år kinesiska tjänstemän hävdade att de hade slutat att använda organ från fångar. Ämnet transplantationsövergrepp i Kina verkar inte vara välkänt, inte ens i den medicinska världen. Hur förklarar Meitas det? When we did our first press conference on this in 2006, I said it's a new form of evil on the planet, and people are used to hearing about other forms of mass killing, and so it's easier to believe a repetition of something that's happened in the past. I mean, one of the questions I would ask people who say, you know, convince me quickly, I would say to them, what would we know about the Holocaust today if the Nazis, the Axis powers instead of the Allied powers had won World War II?
probably very little. And that's the situation. I mean, obviously, China doesn't control the whole world, but it controls the sources, the information, and it's not transparent. But if you're at all skeptical, just read the evidence. Ett av Meitas budskap från årtionden av arbete för mänskliga rättigheter har varit att det är på egen risk som vi ignorerar kränkningarna av mänskliga rättigheter, inklusive det som sker långt bort. Kränkningar tenderar att spridas, och när vi själva blir offren är det redan för sent. Han säger att tvångstransplantation och organskörd i Kina är ett exempel på detta, eftersom det inriktas mot olika grupper, inklusive den andliga gruppen Falun Gong och även uigurerna, och eftersom omfattningen bara ökat. There's been, you know, since the early 2000s, in the massive sourcing of organs from Falun Gong, a depletion of the Falun Gong population in detention, because the numbers of Falun Gong detained over the years wasn't replenishing the number of people who were being killed through organ extraction. The organs of Uyghurs in Xinjiang isn't just supplying the transplant population in Xinjiang, it's supplying the transplant population throughout China and, of course, throughout the world, because there's a lot of transplant tourists. And so that's a very specific example of a spreading human rights violation. But there's also places like through the Belt and Road initiative where this Chinese culture of organ transplant abuse is spreading, and we're seeing it in places in Thailand and Cambodia now. I mars förbjöd det brittiska parlamentet organturism. Ett ändringsförslag till den nya hälso- och sjukvårdslagen kriminaliserar alla brittiska invånare som reser utomlands för att köpa ett organ, även till Kina. Meitas säger att detta inte är tillräckligt. Han säger att Storbritannien måste inrätta ett obligatoriskt rapporteringssystem för att lagen ska bli effektiv. Annars får vi aldrig veta hur många brittiska medborgare som åker till Kina för att göra organtransplantationer. The problem of actually getting the data. I mean, it's very nice to say we're going to prosecute people who are involved in transplant abuse abroad, but how do you know? There's no controls. If you're a UK person and you want to leave the UK, you don't have to report to anybody about where you're going or why you're going. And when you come back, if you're a UK citizen, they just let you in. So how are they going to even know that you went to China for a transplant unless they set up a system of reporting? Han säger att det inte bara är organturister som är medskyldiga i detta brott mot mänskligheten. There's a lot of Western countries where there's transplant tourists going into China, where there's a cooperation between Chinese transplant institutions and Western transplant institutions, where there's training of Chinese transplant professionals in the West, where there's exportation of pharmaceuticals, anti-rejection drugs from the West into China. Meitas säger att Storbritannien och andra västländer kan och måste göra mycket mer för att ta itu med problemet. När det gäller handel med droger till USA kallar myndigheterna San Diego för fentanyl-epicentrum. Men experter avslöjar att de flesta råvarorna för att tillverka drogen kommer från andra sidan jordklotet, Wuhan i Kina. Enligt USAs justitiedepartement beslagtog gränstjänstemän mer dödlig fentanyl i San Diego än någon av de andra över 300 inresehamnarna. A decade ago, we didn't even know about fentanyl. And now it's so pervasive that in June of this year, San Diego County declared fentanyl a public health emergency. The Southern District of California, which is home to 6 international border crossings, has become the epicenter for fentanyl trafficking in the United States. Mellan oktober förra året och juni år beslagtog gränstjänstemän över 2 ton fentanyl i San Diego och Imperial County. Det är 60% av de 3,8 ton som beslagtog i hela countyt. Our fentanyl related prosecutions are up overall by 1600% since 2017. And we'll continue to make these cases a top enforcement priority. På senare tid har dessa kriminella organisationer börjat tillverka större mängder,
Mellan den 13 och 18 juli beslagtog gränspolisen över 272 kilo fentanyl i Campo och Calexico. We have found packages of narcotics in roofs, floorboards, door panels, bumpers, tires, gas tanks, car batteries, seats, speaker boxes, you name it. Drogen smugglas också in genom att man gömmer den på eller i en persons kropp. Enligt San Diego County Medical Examiner's Office har dödsfallen i samband med fentanylrelaterade överdoser ökat med över 2000% i San Diego County från 33 under år 2016 till minst 800 under år 2021. This deadly drug does not discriminate, nor do the criminal organizations who smuggle this dangerous drug across our borders. These organizations have no regard for the lives taken and the violence created by their illegal enterprise. HSI is committed to preventing this dangerous drug from entering our communities, destroying lives, and devastating families. The FBI's mission is to protect the American people, and we'll apply the full force of the FBI to investigate and stop fentanyl trafficking. Kina är en av de största exportörerna av fentanyl. Det pressas sedan till piller, görs till pulver eller blandas med andra droger i laboratorier i industriell skala. Mexikanska karteller distribuerar dem sedan till USA. Kinesiska Tencent är inget känt namn i USA, men om du spelar videospel har du kanske kommit i kontakt med företaget och det bygger i tysthet upp sitt ägande av världens största spelutvecklare. Den kinesiska techjätten Tencent har i tysthet köpt en betydande andel av världens största videospelsföretag. Under det första halvåret 2021 genomförde företaget en spelrelaterad affär nästan varannan dag. Bolaget äger 100% av Riot Games, vilket innebär att den äger det superpopulära spelet League of Legends. Företaget äger 40% av Epic Games som är hemvist för den stora succén Fortnite. Det har också majoritets- och minoritetsaktier såväl som icke-offentliggjorda aktier i en mängd andra företag. Any company in China is completely controlled by the Chinese Communist Party and must support the Chinese Communist Party's direction and goals. Casey Fleming är VD för cybersäkerhetsföretaget Black Ops Partners. Fleming säger att all teknik som kommer från Kina är anpassad för att användas för krigföring. It's weaponized to weaken the United States and the values of the West. And that's named, the name of that is called hybrid warfare, to weaken your adversary and make you stronger. Fleming tror att Kina vill påverka människor som spelar videospel, till exempel barn med prokinesiska och prokommunistiska värderingar. The amount of say that Tencent has in any individual game changes game to game. It's this constant push and pull between what the audience want, what the original developers want, and then what the executives want. Josh Strife Hayes är programvärd för Josh Strife Hayes YouTube-kanal, där han spelar och recenserar videospel. När det gäller propaganda pro-KKP. I don't know if we have any specific proof of that happening yet or any games that have said they are overtly doing it. If anything like that happened, then the internet, especially sites like Reddit or IGN, would likely be reporting on these kind of things. Han säger att Tencent i allmänhet har förknippats med att tjäna pengar. Det låser ofta de bästa delarna av ett spel bakom en betalvägg, vilket spelarna tycker är orättvist. USAs justitiedepartement har ett nyligen offentliggjort PM förordat att den förre presidenten Donald Trump inte ska ha gjort sig skyldig till rättsövergrepp. Office of Legal Counsel sa att han aldrig hade sett ett liknande fall tidigare. 2018 avskedade den tidigare presidenten Donald Trump sin justitieminister Jeff Sessions direkt efter mellanårsvalet. Det var också under den tid då specialåklagare Robert Mueller undersökte en eventuell rysk inblandning i presidentvalet 2016. På grund av avskedandet anklagades Trump för att ha stört själva utredningen eller för att ha hindrat rättvisan. Mueller's rapport uppger inte om Trump hindrade rättvisan eller inte. Och det fick folk att undra. Men enligt ett PM från justitiedepartementets juridiska rådgivare som nyligen offentliggjordes har Trump inte hindrat rättvisan överhuvudtaget.
I den står det: vi har inte identifierat några åtgärder som utgör tydliga överträdelser av lagarna om hindrande av rättvisan. PM:et daterat den 24 mars 2019 blev offentligt efter att en federal appellationsdomstol beordrade att det skulle offentliggöras i förra veckan som svar på en stämningsansökan från en övervakningsgrupp. Där står det att varken Mueller eller hans juridiska rådgivare har hittat något tidigare fall av obstruktion som liknar det här fallet. Så Muellers teori om obstruktion var alltså ny. Och enligt hans egen analys skulle det vara ovanligt. För inte ens Mueller hittade några bevis för att Trump samarbetade med Ryssland. Delar av en flod som torkat ut har blottlagt 113 miljoner år gamla dinosauriespår. Spåren kommer från botten av Palaxy River i Glen Rose, Texas. They look a lot like a Tyrannosaurus Rex track, but this animal lived almost as far behind Tyrannosaurus Rex as Tyrannosaurus Rex is behind us in time. So it's an animal, it's a dinosaur called Acrocanthosaurus from 113 million years ago. It was a bipedal, you know, two-legged carnivore. Small arms, very much like a Tyrannosaurus Rex, but a little bit smaller. But it was still a large creature. They were about 7 tons or so when they were big. So not a small critter for sure. And they walked through the limey, muddy seashore on the edge of the Cretaceous ocean that ran through what's now the United States. Dinosaurierna gjorde avtrycken när de strövade runt i de leriga områdena för över 100 miljoner år sedan. Kort efter bildandet täcktes de av sediment på grund av en översvämning som senare formades till kalksten och skyddade avtrycken. När avtrycken väl är exponerade som de är nu på grund av torkan börjar de erodera precis som alla andra stenar och en kraftig översvämning skulle kunna spola bort dem för alltid. Sedan mitten av juli har över 90% av Texas varit drabbat av torka. Och i mitten av augusti befann sig mer än 26% av Texas på den högsta nivån av torka, som kännetecknas av utbredd förlust av betesmarker och grödor samt vattenbrist. Tack för att du har tittat och på återseende!